Välkomna tillbaka. Jag ångrar stenhårt att jag inte har med mig någon sniper på denna. Men. Om det är den jag tror att det är, men det är det ju. Nej. Åh. Roger, Big Sky. Reading you 5x5. Strike 1 has the green light for deployment. Alltså, helt seriöst. Man kan börja på den här sidan eller på den andra sidan. Den andra sidan är den man alltid börjar på. Men i Long War så var de snälla, så får man börja på den här sidan också. Den här sidan suger. Yes, Commander. If I had to hazard a guess, based on its profile, I'd say the aliens developed this unit with the intention of tracking and isolating single targets. Två, it appears to have a sophisticated evasion system as well. Perhaps we should try to avoid those tentacles. Det här är anledningen till varför man har close combat specialist. On my way. Gott. I'm on the move. Nej, vi får flytta dit. Snälla, ser de inte. Gott. Aye, aye, Commander. Vi ser hur smarta de är. Och det är Flotus med på den också. Så de här mesiga kulvapnena kommer att slängas bort snart. När vi får våra laserpickadoller. What? Det där är en jäkla risk alltså. Steady weapon play. Headed there now. Så. On my way. Det skulle ju gå, men det kommer inte göra någon skada, för han är ytterkanten. Han är i periferin av den sfär. Nej, alltså. Ja, nu var inte riktigt det den jag tänkte mig. Faktiskt. Alltså, jag tänkte med den här. Snälla, träffa nu. Nej! Alltså, nu vill jag svära ganska hårt. Den här har holotargeting. Jag skulle ha skjutit med den här först. Åh.
bra gjort. Väldigt bra gjort. En kill på dig. Och nu får du, tar du din medkit. Och så smetar du in lite. Precis. Håller helt med. Nu är en utav dem död. Där är den nu. Så gav han sig naturligtvis på den som... Den där lilla fegisen är ju... Jag tror inte jag kommer... Åh oh, fan, det var ju inte visst det. Fem. Okej. Okay. Så nu tar vi en omgång. Så laddar vi om alla. Och så flyttar vi fram så här. Okej. Du. Hoppa ner. Closing on target position now. Du. I'm on the move. Springer dit. Sen kör du steady weapon där. Där hade jag velat ha en sniper för övrigt. Nu springer ner dit. Nu springer ner dit. Och du springer dit. Jag kan lika gärna gå fram med den. Jag tror inte det kommer räcka annars. Du springer dit naturligtvis. Nej, han skulle vara på andra sidan. Ja, det spänns. Så det är jag. Fyra stycken. Två, tre, fyra. Okej. Kan jag... Jag kan banga en utav dem. Right. Nu är ju frågan här dock. Ska jag lyfta upp hela teamet hit upp? Finns det tillräckligt med platser? 1, 2, 3, 4, 5. Alltså det finns ju inte tillräckligt med platser. Nej, jag kutar ner igen faktiskt. Nu frågan bara... Så det här är anledningen till att man använder scouten för det här. Jäklar, har jag inte flyttat den i
skydd. Nej. Nej, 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 nej. Oh. Fan. Och så panikade. Oh. Alltså jag har jättelätt för att hålla mig för skratt nu. Panik minns. Det här är ju en lärdom att försöka ha steadfast på scouten. Varför? Okej. Nu börjar jag bli lite mifflad här. Jag skulle bara ha overwatchat och väntat på den här fegisen skulle. Hade slutat panika. Det var vad jag skulle gjort. För nu hade jag bara kunnat sprungit upp och skjutit honom i ansiktet. Moving to position. Så nu rycker vi loss några overwatches. Va? Nu får vi tänka på dock att vi har en thin man här uppe. Moving to position. Så. Jag skiter i det. Jag skiter i att vi har en thin man där uppe. Han får skicka poison på så mycket han vill. Vi måste ha ihjäl de här två. Jag får säga något som hade fått YouTube att ruttna på mig. Okej. Snälla. Gör ofantlig skada. Ha ihjäl det här fanstyget. Alltså, jag hade ju faktiskt velat att den här hade gjort en suppression på Thinmanen. Så ni andra får faktiskt göra vad ni kan för att ge dem. Men ni kommer inte lyckas med det. Nu är det jätteviktigt att du träffar den här. Jätteviktigt. Ha inte tummarna i handen. Okej. Fan. Det finns en ganska stor risk att du inte träffar den. Haha.
Att jag får en poison på mig nu är ganska garanterat. Nej. Va? Nej! Han bara slängde bort den. Åh. Snälla, missa. Okej. Ja, du ska skjuta på den för du ska sätta hollo på den. Ja, det där gjorde du bra. Okej. By the numbers. Så håll käften, Bradford. Två stycken förlorade. Acceptable. Nej. Lance Corporals. Jag fick ingen promotion på de andra två. Okej. Okay. Två promotions. We will be in touch, Commander. De fick lite mindre panik i Argentina i alla fall. Åh. Oh. Två Lance Corporals åt helvete. För att jag är en idiot. Får gå och... Så nu behöver vi en... Ser den andra ut. Ja, vi behöver en... resort. Och vi behöver naturligtvis en rocketeer. Undra varför. Du ska bli en overwatching infantry. Så det blir det covering fireball. Jag vet inte, ska jag använda flash alltså? Hollow är ganska roligt att ha. Men... Ja, vi kör flash. Alltså det här... Och nu fick vi skopsen. Incoming transmission. Alltså om inte det här är. We are extremely impressed with the progress of the XCOM project thus far, Commander. Your recent results were beyond our expectations, and that is not a statement this council makes lightly. Ja, alltså hade jag inte fått ett A nu så då jävlar. Remember, i min lilla låda. Okej. Okay. Så nu har vi 900 träpengar. I appreciate your efforts to support the research team, Commander. I've already put the new recruits to work in the lab. En dag kvar till laboratory. Vi bygger. Will we see a line in the sand and refuse to cross it, or will we move forward
willing to sacrifice everything for the sake of total victory. I have to believe that is not our future, provided, of course, that the aliens' technology remains in the right hands. Väldigt filosofiskt av det, känn. Alltså jag har fortfarande 650 spacebucks, men å andra sidan så beamlasers är om 10 dagar. Och beamlasers, då vill jag kunna köpa mina pickadoller. Hål, laboratoriet. Nu är beamlasers om 8 dagar. Går du köpa en laboratory till? Tro. Vad är det som jag saknas? 19 scientists. Breaking news at this hour. Reports from around the globe indicate a shift in the alien phenomena now affecting cities worldwide. Alltså, looks like they've changed their tactics. But why? Why do this? It's a message to the entire world that nothing can stop them. Nu får vi alltså ett terror mission. Och jag har precis blivit av med en rocketeer och en assault. Alltså, hej, kom och hjälp mig. Som jag kunde haft en korporal och haft. Nej, jag behöver ingen medic. Ska vi se här. Däremot vill jag ha med mig en scout. Du ska ha en trophy. Så, läxa lärd. Åh, just det. Bort med laser sights. In med scopes. Tack. Nu jäklar. Nu jäklar ska vi göra utomjordlings lasagne i nästa avsnitt. Ha det bra.